Och rörelse, det vet vi ju sedan tidigare att det är en av hörnstenarna i att behandla diabetes typ 1. Men det är så att när man har en dotter som bara är 6 år gammal så använder vi faktiskt inte termen motion. För att det är så att hon är snarare igång hela tiden och rör sig och är fysiskt aktiv utan att målmedvetet motionera. Men jag såg ett program för ett tag sedan och där man gjorde så att elitidrottare, de fick lov att göra samma rörelser som små barn under en dag. Och det visade sig att redan i halvlek så var de helt slut. Och bara det visar ju hur otroligt aktiva små barn är under en dag utan att motionera då. Nu är det så att idag ska det handla om motion och jag önskar jag kunde säga att jag och Finn var superaktiva och jättefysiskt vältränade. Det är vi inte. Så att vi gjorde så att vi besökte någon som har träning som livsstil. Mitt namn är Josefin Palmén och jag har haft diabetes typ 1 i 10 år. Träning är en stor del av min vardag och jag tränar någonting nästan varje dag. Det kan vara cykling, simning, löpning, skidåkning eller rullskidor. Eftersom mina träningspass oftast ligger på mellan 1-4 timmar så är min största utmaning att ha ett stabilt och jämnt blodsocker under hela träningen. När jag tränar så har jag alltid med mig en blodsockermätare så jag kan kolla mitt blodsocker ungefär var 30 minut. Om jag får en känning så äter jag någonting, till exempel skumtomtar som jag tycker är väldigt gott. Till min hjälp har jag även en CGM. Som jag verkligen tycker alla borde kunna använda som vill ha det. Det finns olika sorters pumpar, alla olika egenskaper. Och jag har valt en pump som är vattentät. För då kan jag ha den även när jag simmar. I dagsläget så har vi ingen CGM som Josefin har. Utan vi får helt enkelt förlita oss på täta blodsockerkontroller. Och vår känsla och intuition. Och det är inte alltid det blir rätt. Det som jag egentligen tycker är svårast är de dagarna Nika har varit väldigt aktiv på förskolan, har gymnastik efter lunch och sen så ska hon på simskola på kvällen. Där är det alltid väldigt svårt att veta hur mycket kolhydrater vi ger innan gymnastiken, efter gymnastiken, innan simningen och efter simningen just för att hålla henne under hela dygnet. Det är inte lätt. Till hjälp så har vi ju Nikes resurs under skoltid. Men det är också jätteviktigt att man har personal på förskolan i vårt fall då. Som har empati och lite förståelse för vad det innebär att ha en liten tjej i sin klass i gruppen som har den här diagnos. Och i vårt fall så har vi Lasse, en alldeles fantastisk idrottslärare. Min roll som idrottslärare är att se till så att alla har roligt och att vi har, kör hjärnet på lektionerna. Risken med typ 1 diabetesbarn är att man kan bli lite låg då. Och då är det väldigt viktigt att man har resurs. Som faktiskt kan ta hand om den situationen. Inför lektionerna så brukar jag och Adam ha en liten överlämning. Jag berättar vad vi ska göra på lektionerna. Och Adam berättar hur Nike ligger till. Det är inte ovanligt att det faktiskt händer att Adam behöver ta ut Nike mitt i lektionen. Och se till så att hon ligger rätt i blodsockret. Allt för att faktiskt ge henne samma förutsättningar som alla andra. Nikes vardag idag fungerar väldigt bra. Mycket tack vare fantastisk personal som vi har på skolan. Och att vi som föräldrar börjar liksom bli varma i kläderna och lära oss. Och att hon själv blir större. Och jag minns när Nike insjuknade så var det någon som sa till mig att ja, men detta kommer bli så normalt för er. Så småningom. Och jag, på något vis så vill jag inte säga att Nikes vardag är normal för att hon får utstå så himla mycket mer än vad sina jämnåriga får göra varje dag, dygnet runt. Så normalt, nej, det tycker jag inte det är att man ska behöva ta blodsockermätningar och injektioner dygnet runt året om. Ni kommer ha någon sommarlov. Hej då!